Jag heter Sven-Erik Jannok och jag är professionellt arbetslös sedan 5 år tillbaka. Livet för mig just nu i alla fall, det är ju perioden mellan krogbesöken varje lördag. Jag har ju lite aspiration att få folk att skratta och sånt där. Jag tänker mig att man skulle... Jag tänker ju med att jag ska försöka ta mig fram på som komiker. Tjena Helsingfors, är allting bra? Kul att se er för en gångs skull. Jo, jag har besökt Helsingfors väldigt länge och sånt där, men min finska är ju inte den bästa om man säger så. Kan ju bara saker som Aisabaita och Noska och Nossi och sådana där saker, och det förstår jag menar. Jag fick upp ögonen nu under de här åren och sånt där och tänkte säga, men han är Richard Pryor och Magnus Bettner och de där höjdarna, de får mig ofta att liksom komma undan liksom just den här tillvaron som sker just mellan krogbesöken, och jag tänkte att man skulle försöka bli komiker och få folk att skratta. Och... Jo, det var ju så att hemma i Sverige så var jag på ICA och jag såg den här tjejen som jag uppvaktade lite grann och sånt där, och jag gick ju fram till henne då och jag sa så här: vet du, jag är lite kär i dig. Ja, och ja, jag ångrar det i samma stund som jag sa det också. Jag skulle nog påstå att ståuppkomik, det är inte riktigt för vem som helst. Man måste ha en ganska, kan man säga, lite så här högskoleutbildning och sånt där för att kunna förstå det, kanske det mest avancerade av ett så här skämt. Jag har ett skämt om till exempel om näbbdjur. Och det är ju ganska invecklat, att man måste ju till exempel veta att de har ju kloak. De har en kloak istället för, du vet, en, ja, det är lite överkurs liksom. Jag vill att du ska kunna hänga med vad jag snackar om. Mitt skämt, jag vill inte förklara skämtet för det blir ju inte lika roligt sen. Och ja, kort, men om jag ska försöka, vad heter det, förklara kortfattat, så är det nog att alla förstår nog inte riktigt den här konstarten ståuppkomik. Hur långt är ett rep? Vilken bil är den dyraste? Hur djupt kan man dyka? I mitt fall så är det ju ganska meditativt att hålla på med humor och sånt där. Jag menar, kan ju se mig själv liksom där på scen, kanske på Raw och på Göta Lejon och sånt där, och berätta en... Jag kan ju göra en liten så här små smygstart så här på hur vad man kan förvänta utav mig när jag ska, när man, vad heter det, när jag ska vara med på scen och sånt där. Det är ganska roligt om du förstår vad jag menar. Just det. Ja, jag har ett jävligt roligt skämt faktiskt, så ja. Ja, det går så här. Det var en gång två vårrullar som var ute och gick. Vänta, nu blev det fel. Jo, det var två vårrullar. Det var en vårrulle som gick över gatan. Den andra blev överkörd. Inom bara mindre än ett år så kommer jag att vara så pass rik att jag kan köpa mig en herrgård. Pengar är ju lycka. Det gör ju alla lyckliga. Det finns ju ingen människa som är rik som mår dåligt liksom. Det är klart att jag ska bli... Alltså, en slant i min ficka gör mig 1% gladare. Om man nu kan mäta känslor på det här sättet i procentenheter och milliliter och centimeter och sånt där. Matematik är inte min starka sida, men det är ju humorn som är det.